Tjenare på er! Det var ett tag sedan nu som vi löpte en vlogg tillsammans. Ja. Sist du gjorde en vlogg, det var ju när du och jag var på väg ner till... Eller var på Laxåmuseet. Ja, på väg hem därifrån. Precis. Mm. Men jag var inte med då. Nej! Nej, ni mobbar mig. Ja. Fy på er. Ja, och det här kommer bli sista vloggen som vi kommer göra med det gamla introt. Ja. Mm. För nu... Så ska vi alldeles strax åka iväg och spela in första avsnittet på säsong 3. Oh, det ska bli så kul vad vi har väntat. Skojar du? Fy fara. Så det kommer bli riktigt jävla häftigt. Så att det är spännande år vi har framför oss. Ni kommer få se en annan grej som vi har gjort. Det kommer vara något helt annorlunda än vad vi har gjort innan. Ja. Så att... Vi har fundersam själv. Ja. Ni vet vad det är när jag säger efteråt. Ja. Men nej. Det ska bli riktigt jävligt häftigt. Vi ska köra iväg här nu. Så att... vi som har sagt till er innan. Säsong 3 kommer. Idag. Så ska vi spela in första avsnittet. Och sen om 2 veckor så ska vi köra nästa utredning. Ja. Mm. Så det är 2 spännande utredningar nu på oss i samma månad. Mm. Så att nej, vi ska sluta köta skit här nu och så ska vi starta bilen och rulla iväg. Ja. Men nu jävlar kör vi. Det gör vi. Ja, så länge. Hej då. Hej då. Hej.